God kväll allihopa. Ja, som ni säkert redan har läst i rubriken så är det återigen dags för ett nytt en ny paketöppning heter det, inte ett nytt. Ja, det är lite virrig. Som vanligt. Och denna gång så, som ni kan se, så är det inte paket från Proteinbolaget. Utan det är ifrån NG Nutrition och då är det Muskelshoppen som det heter, som jag handlar ifrån. Och jag har ju numera ett samarbete med dem, så jag är ambassadör för NG Nutrition. Är även med i deras tävlingsteam och min tanke är helt enkelt så att jag i december nästa år ska göra min första tävling. Jag tycker mest synd om min sambo då, när det är dags att köra dietstart. Så jag jobbar för fullt på gymmet nu med att bygga på mig så mycket som möjligt. Och få upp vikten så mycket som möjligt för det första. I dagsläget så väger jag nästan 85,5. Idag stod vågen på 85,2. Så ja, med lite mer jobb, lite mer mat så kommer snart vikten uppe i 90 kilo förhoppningsvis. Och jag sitter här, dricker en Cola Zero Vanilj. Ingen Nocco idag, jag har redan druckit där idag. En sån och en Pro Brands. Och jag kommer inte ihåg vad den heter, det är en av deras nya, de här X-Gaming-serien som de gjorde med tropisk smak. Så det är lite lägre koffeinhalt i den också, 105 gram tror jag. Och som syns på mitt hår och allt så har jag precis duschat för bara en liten stund sen. Och faktiskt, ja, stylat till skägget. Ska runt hörnet också här borta till barberaren och se om han har någon tid för att fixa, ja, jämn skägglinje. Det kan ju vara så att han inte har tid än så länge, men då får man ta när han har tid helt enkelt. Men som sagt, det här blir paketöppning från NG. Det ska bli sjukt spännande och köra deras produkter nu. Har ju jagat länge nu efter ett nytt samarbete sen jag avslutade mitt med Flex. Och jag har ju försökt med Proteinbolaget, men ja, de har ju som regel att du måste ha minst 1500 följare på Instagram och det har inte jag än. Jag är uppe i knappt 1400 än. Så det har jag fått lägga åt sidan och då hittade jag det här och kontaktade dem och frågade hur det var, om de behövde. Och fick som svar att ja, jag kunde få ett kontrakt om jag var villig att gå med på det de ställde som motkrav, om man säger. Motkravet är att jag inte får synas i sociala medier med annat än deras egna produkter och ska vara ett ansikte utåt för deras kosttillskott. Och ja, egentligen så står det väl inget om att jag inte får använda andra kosttillskott, för att det kan ju vara så att det är någonting de kanske inte har som jag då får köpa någon annanstans, men då får jag inte synas här i sociala medier med det. Och det är faktiskt fine för mig. Det gör inte mig någonting. Så det här ska bli sjukt spännande och jag är sjukt taggad på att köra igång med dem. Så, med det sagt så ska vi börja öppna det här paketet. Och vi har ju även en ny liten familjemedlem som ni kommer få se i en annan video i en vlogg helt enkelt.
Jag tänkte det är lättare att ta i en vlogg än att sitta och hålla på här. Det är inga barn i alla fall, än så länge. Ja, på ett sätt kan man ju säga att det är ett barn. Sambon bara sitter och tittar på mig. Hon tycker jag är rätt. Så där, då var det öppet. Åh, kors i taket. De kör med följesedel. Det var ju lite kul. Det var länge sedan man fick en följesedel i ett paket. Och ja, det stämmer ju alltihopa enligt följesedeln. Den där jag tyckte var lite nackdel med de här, det är att de har ingen faktura köpt så. De har inte Klarna faktura. Utan det är PayPal eller kortbetalning med en gång. Men samtidigt så har de leverans med skänker. Vilket jag tycker är mycket, mycket bättre än Postnord. Jag avskyr det. Fördelen med proteinbolaget är ju att där kan du välja även Instabox eller Bubby. Då går det lite snabbare och du får en box att hämta ut. Ja, men vi börjar väl med att plocka upp lite produkter. Ja, lite bubbelplast. Det var väldigt konstig bubbelplast. Den var skitkonstig. Ja, där låg det ännu mer. Men de här var stora. Puff! Det är ingen idé att försöka öppna något när hon sitter och puffar. Nej, det får han göra så. Ja, det får lillgrabben göra. Ja, var ska vi börja? Vi börjar med den här. Ja, okej, vi börjar med den. Ny shaker, fel håll. Muskelkoppen. Det var väl helt enkelt som så, i och med att jag ska synas utåt med de produkterna så kan det vara bra att ha den shakern. Jag ska faktiskt kasta många av shakerna, för jag har märkt mina Swedish Supplements shakers bland annat. De är jätteäckliga, för det luktar fan idag. Så de vill jag inte riktigt ha kvar, utan ja, kommer mestadels tror jag blir att jag kör på den här. Ja. Shakers liksom är sånt, oj. Shakers är liksom sån här, de blir jätteäckliga även fast man diskar, alltså jag vet inte varför. Jag har min stora rosa, den går jättebra att använda. Jag har min Bodyfight shaker, den är ganska liten men den går att använda. Jag har en liten blå, den kan jag köra för det är smart shake. Fan, är mer. Jo, jag har tre stycken Swedish Supplements. En av dem kan jag behålla för den är blågul och den, det är väl den nyaste utav dem i sådana fall. Den fick jag ju när jag var i Spanien under utbildningen. När vi fick produkter utav Swedish Supplements. Ja, och sen har jag ju proteinbolaget shakerna och det är väl, ja, det kan gå att använda. Det är kanske inte så superbra att synas med det, men vad ska jag göra? Jag kan inte bara köra med de här liksom. Då får jag köpa på mig flera stycken. Men det kanske blir. Då kan jag byta ut allihop. Så kör jag bara muskelkroppen. Ja, men vi går vidare med nästa produkt. Pratar du med mig? Nej, jag pratar med mina följare på YouTube. Men jag tittar på dig för att se din reaktion. Men det var ingen reaktion på det. Jag hörde inte vad du sa. Jag sa att jag kan ju köpa på mig bara en massa muskelkoppen shakers. Så kan jag kasta de andra så kan jag bara köra dem. Om du kastar resten av skiten så får du göra det. Det blir bara lite tråkigt för de fanns bara i svart. Mm. Så jag kommer bara ha svarta. Ja, nästa produkt är EA. Alla produkter som sagt är NG. Och det här var smak tropisk mango.
Som alla vet så kör jag min EA som intra-workout. Och det står faktiskt till mig här att du kan köra som intra-workout. Så det är ju jättebra. Jag kör ju för BCAA. Men kom på det när jag började läsa på att EA är 4 gånger bättre. Så därför så började jag köra EAA och körde under passet tillsammans med lite carbs. Det har jag inte fått med nu för att jag hittar inget bra på hemsidan där. Men nu när jag sitter och tittar efteråt så har jag faktiskt hittat. Så vi får se om jag beställer lite till eller om jag gör så att jag skippar det eller kör för någon annan. Det får vi se. Men EAA som sagt kör jag under passet och det är för att den innehåller alla de aminosyror som kroppen bör få i sig på en dag. BCAA innehåller bara 3 utav dem. Så den var tydligen ingen höjdare. Tyckte hon. Så lite påfyllning utav EAA. Det går ju åt när jag tränar 5 dagar i veckan. Har dock haft en burk som jag har börjat med nu innan jag fick det här. Men jag kommer att köra med den där så kommer jag ha den andra som reserv. Om det skulle ta slut innan jag fyller på. Men som sagt, EAA kör jag under passet. Det går att köra efter passet, men jag väljer att köra under passet. Jag tycker det känns som att det passar bättre och för mig har det funkat att köra under passet. Så, ja. Sen har vi här Reckless, vilket är pre-workout heter det. Det här var kolasmak. Ja, just det, det var den jag tog kolasmak. Och den kom ju faktiskt väldigt lägligt. För den PVO'n jag haft nu är mer eller mindre slut. Den har räckt kanske till imorgon. Frågan är hur god den är att blanda med cola. För den jag har nu är vattenmelon. Det går kanske att blanda det sista med lite av den där. PVO'n kör jag bara för att... Ja. Vilken min? Ja, han var som lite brunaktig, men det är ju för att det är cola. Då blir han lite brunaktig. Det har de flesta av mina PVO med cola som har varit faktiskt. Och PVO kör jag som sagt under passet och därför är han dålig. Ja, det löser upp sig i vatten sen. Jag har haft så förut och kört utan problem. Ja, men det där går. Det är lugnt. Nej, som sagt, PVO kör jag under passen, eller före passet, för att få lite extra fokus. Vet inte om jag kommer få så mycket pump av den där. Det beror på vad den innehåller. Han var lite sur. Ja, det kanske är sur cola. Cola crush. Fokusformula. Jo, det beter alla ner i så det kommer att sticka och ha sig. Och det är 250 mg koffein i sån här. Det räcker gott och väl. Så du får ju det här lilla extra liksom kicken som du vill ha. Jag vet inte hur länge jag har kört PVO nu. Vi ska se om den här också innehåller... Nej, den ser inte ut att innehålla någon... vad heter det? Kreatin. Inte vad jag kan se. Men det gör inget för jag kör extra kreatin i. Så lite mer PVO. Sen har vi påfyllning av omega 3 som jag tar på morgon. Och jag vet inte hur länge jag nu har tagit omega 3, men det var något jag började med bara för att se om
Jag kände någonting och jag känner faktiskt när jag väl har missat att ja, det känns att jag har missat. Så omega 3, det tar jag 3 kapslar varje morgon. Direkt efter frukost. Det kan hända ibland på helgen att jag missar när jag kommer upp lite sent och inte riktigt är med i huvudet. Men allt som ofta så tar jag det faktiskt varje dag. Nu har det varit total kaos i huvudet. Så det har blivit lite miss emellanåt. Jag tror jag missade i lördags. Men då kom jag upp väldigt sent också. Jag vet inte vad klockan var. 11:15. Kvart över elva. Och så var jag inte riktigt klar i huvudet. Så det tog ett tag innan jag fick in någon frukost. Sen total glömde jag det. Men de tar jag i alla fall varje morgon. Försöker i alla fall. Omega 3. Åh, nu måste jag spotta ut den här med. En lilla susen. Eller nikotinpåse som det är. Ja, och vi fortsätter med nästa. Som är kasein. Och kasein, det tar ju jag varje kväll innan jag går och lägger mig. Lite tråkigt med det här är att det jag kört från proteinbolaget fram till nu, det har ju varit påsar. Och det här är burkar. Så det kommer ta mer plats upp i skåpet. Det var skoj. Men, vad gör man inte? Det är mitt skåp ändå, så du kvittar. Ja, det är mitt skåp ändå, säger vi. Och det här var smak sweet mango. Ja, det var nästan samma som IA-an. Var skillnaden att det var tropical mango. Men det är likadan bild på. Så det är väl mer eller mindre samma smak. Jag tänkte faktiskt aldrig jag på att jag tog samma smak på de två. Jag mest bara tog någonting. Det finns ju flera olika smaker så att jag kommer ju testa de flesta av smakerna. Så länge det inte är choklad. För choklad, jag har jättesvårt för choklad i... Den här luktar godare än den. Ja, men då kanske det är att det är en annan mango i. Nej, choklad det har jag ganska svårt för i proteinpulver. Jag tycker inte det är gott. Jag har kört i vissa, men den var inte heller god. Den var till inte heller god. Nej, jag har kört choklad i vissa sådana produkter, men hade riktigt tyckt att det var jättegott. Alltså. Det är inte mycket för choklad. Jag var fan som att stoppa in sand i Och burkar har jag faktiskt haft i protein tidigare från... Ja, vilket bolag var det? Jag tror det kan ha varit när jag var hos Kroppsbygget. De tror jag hade burkar. Du hade burkar när du flyttade ner hit. Hade burkar med protein då? Ja. Ja, vet inte vad jag hade ifrån. Några vita burkar. Jaha. Ja. Där ser man. Det kommer inte jag ihåg. Jo, det är jag. Men, ja. Jag vet inte. Jag tycker faktiskt att burkar nästan är bättre än påsarna. För jag menar, här har du ett lock. De andra är ju... Ja, det är ju som en remsa du ska trycka ihop. Och ibland så hamnar det där snett och du får inte ihop ett... Jag tycker det är... Ja, jag tycker det är... Sipppåse heter det. Jag kallar dem för något helt annat. Så heter det. Och det... Jag kallar dem för något helt annat. Ja, det vet vi att du gör. Det här är en knäckpåse. Ja. Ja, men jag menar de stora proteinpåsarna liksom. Ja, det är knäckpåsar, ja. De här. Så, nej, jag föredrar nog faktiskt ha burkar. Det gör inte mig någonting. Ja... Och nästa vi har är vanligt whey-protein. Whey-proteinet kör ju jag på min morgongröt. Jag kör ju aldrig några shakes med whey. Varför vet jag inte, men det har mest blivit att whey-proteinet köpte jag bara för att liksom få smak på morgongröten. För jag tyckte det var så äckligt med kanel och salt.
Det, jag fick liksom ingen smak utav det. Jag hade på mängder, men nej, det var ingen smak ändå. Så att då började jag köpa whey protein istället och testa av på, så att jag hade sett vissa som hade det. Och det här, det var smak summer berries. Sommarbär. Och på bilden så är det ju jordgubb, hallon, blåbär och björnbär. Och alla de bären är ju faktiskt goda. Så ja, det börjar väl också ta slut tror jag. Det blir ju så ofta att jag faktiskt bara gröt måndag till fredag. Sen helgerna så tar jag ingen gröt. Jag vet inte varför. Jag är jättedålig på att göra gröt på helger. Varför vet jag inte, men alltså jag tror det är det här att när jag liksom väl kommer upp sent på helgerna så känner jag att jag orkar inte ställa mig och göra gröt. Men jag måste fasen bli bättre på det. Jag får börja äta gröt på helgerna med. Nu har jag ju för sig haft väldigt mycket flingor hemma så att ja. Puff. Så det, nej, det har ju mest blivit flingor och mjölk. Nu i helgen så körde jag blåbär. Blåbär är jäkligt gott alltså. Jag funderar faktiskt lite på att köpa en packe med blåbär och ha i gröten. Varför har du fått två skopor? Ja, jag har fått två skopor. Ja, ja. Då har de lagt dubbelt i en burk. Det händer emellanåt. Vill du ha lite puffa? Vi ska se om vi kan klara det sen. Ja, det ligger fansen två skopor här i. Ja, den var så där. Ja, ja. Ja. Det gör ju ingenting, för då har jag ju skopa ifall det skulle vara någon gång det fattas. Det är bara att ta bort den och liksom, ja, ha hemma. Alltså skopor och sånt där, det är sånt, det kan man inte få för mycket av. För jag tycker att skopor liksom, det är bara bra att ha. Skopor är bra att ha. För det har hänt flera gånger där jag har köpt produkter och så har jag inte fått med någon skopa, men då har jag varit så smart så jag har sparat och haft legat när jag bodde hemma hos mamma och pappa, så att då har jag liksom ändå haft. Ja, men det var whey protein. Nu går vi vidare med det här måste vara, ja, ett linne, muskelkoppen linne. Du får inte äta, men för klockan jag tänkte ju nämligen som så att ja, jag kan ju inte liksom träna i gymgrossistenkläder och sånt där när jag är ambassadör för muskelhoppen och NG. Det liksom, det låter ju ganska fel. I och för sig har jag ju en del bättre ballerskläder att träna i också. Och måste nog faktiskt försöka och sätta mig och beställa ifrån dem, för att jag måste ha mer träningshårt. Det är katastrof, jag har inte mycket hårt. Jag har på svart också som jag nog snart måste kasta, för det är ganska ordentliga hål i dem. Och de hålen sitter i grenen av alla ställen. Så ja, det blir nog snart en beställning ifrån Better Buddies eller Gasp. Kan bli från båda ställena, för att jag har ju ändå hos båda. Men just nu så köpte jag ett linne ifrån muskelkoppen. Jag tror det här är linnet. Det ser ut som det här. Det kan jag ju se här, för här har jag en till. Och jo, det är en t-shirt. Muskelkoppen. Man måste ju visa vad det är man är ambassadör för. Eller var man handlar ifrån. Ja. Fasen. Det var faktiskt allt i det här paketet.
Och den här videon behöver ju liksom inte redigera, så det kommer ju inte ta tid att göra i ordning. Det enda jag gör är att lägga till mitt intro som ni vet jag har. Sen kommer jag bara lägga ut den. Och som sagt så är jag ju ambassadör för dem. Så i och med att jag är ambassadör så har jag även en kod. Så med koden MATTE15 så får ni 15% på hela ert köp hos Muskelkroppen. Kommer även lägga allt nere i beskrivningen med, ja, jag tror jag har faktiskt en länk till hemsidan. Annars får jag lägga in det. Och sen står koden nere i beskrivningen också. Kan lägga upp den på skärmen också. Så ser ni vad det är. Ja, men som sagt, det var allt i detta paket. Mer kommer vart efter sen. Men det var det jag jag behövde just nu. Ja. Det finns väl lite mer produkter jag skulle behöva. Men som sagt, jag hittar inte riktigt allt på hemsidan. Så eventuellt så beställer jag lite mer ifrån något annat ställe. Eller så kolla igenom hemsidan noga och se om jag hittar det. Så. Va? Med det sagt, så var det allt för den här gången. Så hörde inget. Vänta lite då. Nu ska vi se om vi får något ljud på. Så, nu har du ljud. Ja, med det sagt så var det allt för den här paketöppningen. Som sagt, kod finns nere i beskrivningen och kommer ligga på skärmen. Så är det bara in och handla hos Muskelkroppen. Ja. Har inte riktigt fått igång min PT-verksamhet än. Men ja, jag ska jobba på det. Så förhoppningsvis så är det snart igång fullt och hållet. Men det går bra att höra av sig i alla fall. Jag tar fortfarande emot kunder. Jag har 10 platser öppna totalt sett. De 5 första får halva priset. Så skicka iväg ett mail eller skicka ett DM på Instagram så tar vi det därifrån. Men annars så var det allt för den här gången. Så hörs vi i nästa video. Så tills dess får ni ha det så bra och ta hand om er. Så hörs vi.